Framförallt den långa rakan gick betydligt snabbare idag. Mindre vind och snön känns inte alls lika sträv. Och man såg i stora hoppen att de flög väldigt långt. Åkarna var inte riktigt beredda på att det skulle gå så mycket snabbare. Svenska åkare idag, 4 stycken har vi. Vi har David Moberg i åttondelsfinal nummer 5. Viktor Örling Norberg i åttondelsfinal nummer 6. Och på damsidan då, som ni kanske hörde, Lisa Andersson, stora genombrottet igår, och Sandra Näslund. Och vi drar igång direkt då med det första åttondelsfinalen. Vi har Tobias Müller i gult från Tyskland, Filip Fliser, blått Slovenien, Bastien Medol, Frankrike och Timo Müller, Schweiz. Och det är väl tysk ledning. Ja, nu är det tajt. Fliser lite på hugget direkt. Absolut, men Medol. Ja, Bastien Medol, tvåan från igår. Som tog det väldigt lugnt i det här övre partiet under gårdagen för att sen vika ut och köra om. För det, under framförallt de förhållanden vi hade igår, så var det väldigt mycket snabbare att ligga bakom och i slipstreamen. Och sen på långa rakan vika ut och köra om. Ja, ta oss igenom banan där. Vi hade haft lite rullar och negativ lite hopp. Nu kommer vi till den avgörande delen, exakt, så att säga. Och härifrån och ner är det bara rakt ner. Men det är rätt stora hopp. Flygturer på en runt 30 meter. Just det här hoppet såg vi på träningen att de flög väldigt långt i. Nu har man, som sagt, man har fått ett träningsåk här på morgonen, så då vet åkarna om ungefär farten och hur mycket man behöver dämpa. Ja, det är Bastien Medol som kommer att ta hem det här, och det gör han då för Filip Fliser, var det va? Som... Ja. Fliser såg ut att vara lite mer på hugget idag i åkningen. Ja. Har ju haft lite tunga säsonger, tog hem VM 2015 i Kreisberg och hade ju fantastiska säsonger där, 13, 14, 15. Mm. Har haft betydligt tyngre sen. Jag har inte riktigt sett ut att vara sådär på hugget, det har fattats lite den där sista gnistan. Men sen blixtar han till något åk ibland, men ja. Och Bastien Medol, superform på fransmannen som vann bägge kvalen. Ja, han har åkt fantastiskt bra. Åkte ju grymt bra igår också, men fick ju se sig besegrad av Alex Fiva som bara låg bakom i slipstream, vek ut och körde om på sista 200 meterna där. Vi får nästan kröna Fiva som Mr. Idre. Han tog sin tredje seger här på Idrefjäll. Ja. En bana som passar honom. Kul! Filip Fliser är en skön, härlig karaktär som man alltid snackar. Och stort bil- och matintresse har han. Ja. Stod och snackade med honom igår och funderade på att öppna restaurang faktiskt. Ja, härligt. Så att jag vet att man tittar framåt. Han nyss blivit pappa också, så att han kanske tänker lite på framtiden. Sådär. Åttondelsfinalen. I blått från Kanada, Jonas Lehn här i grönt Schweiz. Robert Winkler, Österrike, rött, och Sergej Ritzik i gult närmast i bild. Här är väl Winkler då som faktiskt tryckte bort Vön igår. Och Vön ångrade när jag pratade med honom efter racet. Han tyckte att han borde ha anmält Winkler. För det var någon, man kan säga, interference som vill snacka hockey. Han stannade honom och tryckte iväg. Jo, det var det absolut. Här har vi då Lena i ledningen för Ritzik, ryssen som är tillbaka efter skada. Men nu är det Winkler då, som såg vass ut igår. Och trångt i velodromen, man ser det är lite högre hastighet även här. Här tyckte vi det gick väldigt trögt i år. Det var grym motvind och jättesträv snö, men skönt att det blivit lite mer fart i det just det där partiet. Här nere. Så tripplar de upp vissa igår. Det kommer här näst efter det här hoppet. Där ser de lite olika. Alla gjorde det inte. Då ser det finns olika valmöjligheter hur man vill ta de här rullarna. I ledningen nu Lena. Ritzik blir väl omkörd där av Drury. Visst är det Drury som... Ja, det såg ut som Drury var snäppet före Ritzik där. Pumpar på riktigt bra i rullarna ner mot mål där. Ja, härligt hit det där. Bra fight från start till mål. Jag tyckte åkarna tog det liksom, de var lite avvaktande på över halvan just för att det gick så mycket snabbare att ligga i slipstream, så det var nästan ingen som ville vara i ledningen där uppe. Då känns det som lite mer fart i det, så blir det lite mer fight även där uppe. Ja, det är kul när förhållandena ändras, att åkarna liksom måste anpassa sin åkning, och det man dubblade på i stopp kanske man tripplar idag och så vidare, att det är... Mm.
Det är en hel del taktik. Visst är det det. Och sen just det här långa målrakan, upploppet så här, som vi ser här då, där det är oftast händer mycket i placeringen. Här ser vi också Rydzik Drury som är betydligt mindre än Rydzik och väger mycket lättare, men tar ju terrängen bättre. Ja, Rydzik gjorde ett litet misstag där i det allra sista sprättiga hoppet, så han öppnade upp överkroppen väldigt mycket, och det kan ha varit avgörande att Drury kom för. Skön bild dessutom, de tittar på varandra. Verkligen. Ja. Rydzik utslagen. Ja, ser glad ut ändå. Ja. Tyckte det var kul att åka. Ja, han har haft knäproblem, så han tycker väl det var kul att vara tillbaka och känna. Absolut. Att det finns där. Han är, slår till och framförallt förbättrar sina starter väldigt mycket. Där ser ni gårdagens vinnare, Alex Fiva. Också en sån där riktigt skön person, alltid vill och snacka och berätta. Och, ja, väldigt trevlig. Ja. Just Berry, Schweiz gult, Arnaud Bovolenta, Frankrike grönt, Roman Detra, Schweiz, och då Alex Fiva, också Schweiz i blått. Där ser vi Fiva i den blå västen. Hamnar lite lugnt. Ja, tar det väldigt lugnt. Hamnar bakom Detra där som går upp i ledningen. Detra som tar ledningen. Ja, Fiva tryck. Ja, Bovolenta hamnar långt ner i den där stora negativa svängen. Och därför, när man hamnar så där långt ner, då blir det faktiskt lite uppförsbacke upp mot de här rullarna som kommer efter. Men nu ser man, de tar, man ser så väl när de tar det lugnt i ledningen och inte anstränger sig. Bovolenta glider kapp direkt. Ja. Han är ju sån där som, det gör ingenting om man ligger fyra, för han har förmåga att skapa fart. Liten, satt, kraftig åkartyp. Ska vi se om man kan göra det här nu då? Detra i ledningen före Fiva. Ska de kunna göra någonting? Ja, nu kommer Bovolenta. Ja, det gör han. Kolla där nu. Nu tar Fiva. Fiva blir stressad. Nu kommer Bovolenta. Ja, Fiva kommer inte klara det. Nej. Han tog det. Ja, vänta. Kolla! Nej! Oj, vilken hastighet och slutet av Fiva. Och är det Fiva som går omkull? Ja, det. Jag tror också det, va? Jag vet inte. Ja, Fiva är förbannad. Jag såg inte riktigt vad förbannad på Bovo för någonting. Ja, vi får se det på reprisen. Mm. Bovolenta, Alex Fiva, du var helt säker, Lasse. Han kommer inte tillbaka. Nej, han gör det. Precis det. Så bara accelererar han i sista partiet där. Enormt bra pump på slutet. Det gäller ju precis att trycka på baksidan av alla rullar så att du trycker det nedförsbacke så att man får farten med sig. Ja, precis. Det är precis, brukar jag säga det. Det är som att jämföra en skateboardåkare som står i en skateboardramp och pumpar fart. Det är precis samma sak här, att utnyttja den där baksidan och böjen att pumpa farten. Ja, nu ska det bli spännande att se där vad. Det var inte många rullar Fiva lyckades skapa den farten på. Det var en tre rullar någonting. Ja, han måste ha satt det där sprättiga hoppet där på slutet. Här ska vi se. Det där. Där är det ju klart nästan. Ja, och där. Ja, man ser Bovolenta går väl lite för långt också. Ja, det är Fiva. Och han är ju. Ja, titta. Kolla, vet du. Han kom tillbaka. Han gjorde det. Nej, Bovo flög lite för långt i det där sprättiga hoppet. Och samtidigt tar ju Fiva terrängen suveränt. Ja, det är där efter som de krokar ihop lite. Ja, jag vet inte. Såg du inte någon kontakt? Nej. Jag vet inte. Var det att han var det lite sura miner efter att Fiva tryckte ut han i negativen där uppe? Jag vet faktiskt inte. Nej. Hur som helst så var det då Alex Fiva och Roman Detra som tar sig vidare. Dubbelt Schweiz. Där ser ni Jean-Frédéric Chapuis tillsammans med Brady Lehman, Christopher Del Bosco och Morgan Guponi. Guponi som är up and coming fransk åkare som har debuterat i år och gjort det jättebra. Se vad man kan göra mot de här. Den regerande olympiska mästaren till exempel, Brady Lehman i gult. Ja, Chapuis är en annan olympisk mästare från Sochi 2014. I ledning just nu för Guponi. Sen har vi Del Bosco och Lehman. Del Bosco, han såg ju lite loj ut i åkningen igår, men nu pratade jag med honom precis efter träningen idag. Han kände sig lite mer på hugget nu. Och lät som att han var väldigt laddad för dagen, och se om man kan tända till lite. Just nu är han på tredje plats.
har landat lite kort där. Men det är som sagt, det är mycket som kan hända här. Ja, den missar ju Del Bosco när han precis hade fått upp farten. Men kan han pumpa sig förbi? Nej. Det ser tufft ut. Det kommer nog bli dubbelt franskt som går vidare. Så är det ja. Dubbelt franskt. Chapuis och Guponi. Vi ska ta och passa på att höra vad Lisa Andersson sa i morse efter succén igår. Nej, det var sjukt kul och jag hoppas på att jag kan göra lika bra idag. Hur har det varit sen dess? Ja, det har varit fantastiskt. Bara. Jag har varit väldigt glad och jag har stora förhoppningar för idag. Att jag kan göra samma jobb. Ja, hur tänker du inför den här dagen? Jag tänker att jag har alla chanser att ta mig högst upp. Så att det finns bara möjligheter idag. Jag läste någonstans att du inte visste vilka du körde mot. Stämmer det eller? Ja, nej, men jag kollade faktiskt inte så mycket igår. Jag fokuserade bara på mig själv och jag visste att jag var sämst rankad. Så att jag skulle inte få välja gate en enda gång. Så att, det är ganska bekvämt på ett sätt att du har inte så mycket möjligheter utan det är bara att köra. Så att då tänkte jag, kolla inte åt sidan. Liksom. Jag kör bara mitt race. Vet du vilka du möter idag? Nej, jag har inte kollat än. Så jag tänker, nu struntar jag och kollar dig idag också. Men banan har du kollat. Hur är förhållandena? Det är bra. Det känns lite fortare idag, tror jag. Så att det blir nog bra. Och det är kallt och blåser lite mindre, tror jag. Och du har fått mer smak? Ja, ja. Ja. Ja, där hade ni vad Lisa Andersson sa efter gårdagens succé och det var ju fantastisk åkning. Hennes semifinal var ju totalt felfri. Det var otroligt imponerande åkning. Ja, det var det verkligen. Hon hade sån otrolig harmoni i åkningen och det var så kul att se. Hon har utvecklats väldigt mycket. På starten där, nu dags för dagens första svensk, David Moberg. Där ser ni honom som har tagit riktigt stora kliv i åkningen och karriären den här säsongen. Han går upp emot Daniel Bonacker i gult, Adam Kapacher i grön och Florian Wilsman i rött från Tyskland. Där har vi igång. Moberg gör en bra start. Kan han pumpa sig förbi? Nu är det bara så att han inte blir stängd på inne. Det är väl Bonacker. Wilsman är det först. Sen är det väl Moberg då bakom Wilsman. Det är Kapacher och Bonacker längst ner där nere i negativen. Mm, väldigt långt ner, tappar ju fart. Kapacher kommer upp, trycker sig förbi. Nu måste han hålla insidan där. Ja, han håller sig tuff i alla fall. Men Kapacher, kolla! Mm. Han pumpar sig förbi David Moberg, fortfarande på andra plats. Det är trångt. Ja, men han åker tufft och bra, David. Ska vi se här. Step down hoppet. In i suget nu, han måste komma lite närmare Österrikan där. Mm, Kapacher har lite för stort avstånd. Moberg och Wilsman. Wilsman får lite dåligt flyg. Oj, vilket flyg han gör. Nu måste han missa lite i landningen. Wilsman är borta, men Bonacker kommer tillbaka. In där i suget och bakom Kapacher, Moberg. Missa inte, tryck, jobba. Där har vi. Och Moberg vidare. Jajamän. Vilken snygg åkning. Ja, det var det. Grymt bra. Översköt ju några av de här hoppen. Man ser ju att det går betydligt fortare idag. Ja, jag skulle vilja se en repris på den där Dragonback. Jag undrar om han inte faktiskt var uppe på en kvadruppel. Ja, det var brutalt långt att flög upp där. Men jag måste säga, mogen åkning. Ja, suveränt. Han liksom tog sin plats och visade att här ska jag åka. Här till exempel, våga hålla ut, ligga kvar. Ni ser, det är så lätt att man glider upp på någon annans skida och sen, vad nära det är, vet du. Ja. Men våga lita på grejerna. Kantställer och åker med. Mm. Intressant att se här när man kommer ner. Vi ska se om... Jag hade velat se den där... Kvadruppen? Ja, precis. Ja. Hur det var. Nej, men det man ser vilken hastighetsskillnad det är idag. Igår snackade vi hastigheter. Jag tror det var någonstans 78 km i timmen där nere. Och idag i botten där så är det nog på 90 km i timmen. Så stor skillnad där. Var kommer man här på målrakan när man pumpar? Var ligger man där? Alla sista biten här, när man tycker att det ser ganska långsamt ut så är det ändå en 65 kanske på slutet där. Och då tycker man att
gå sakta. Ja, nu är det nästa. Nu hugger vi vidare. Det är Otto Svedal nummer 6 med Viktor Örling Norberg. Ser ni där i blått? Johannes Rorvek, Armin Niederer och Mark Bischofberger. Vem är närmast i bild? Lite seg ut ur gaten. Tog den här terrängen lite annorlunda som ni såg. Ja, kommer nu istället. Och han har den där karaktäristiska när han nästan sätter sig på bakkapporna. Precis. På pjäxorna för att skapa fart. Ja, det här kan bli lite trångt in i negativen. Bischofberger va? I ledningen. Mm. Före Vön. Och sen har vi Nidre där längst ner. Ja, men där ligger Vön bra bakom Bischofberger. Se, nu blir det lite tajt där. De väljer att lägga sig på ett band där, utmanar inte varann in i böjen där. Utan vi har då fjolårets vinnare av den totala världscupen, Mark Bischofberger, i ledning före Vön. Johannes Rorvek och Armin Niederer i grön väst. Nu är Rorvek bakom Vön, har fått en bra position. Ja, Vön får... Vad kort han går. Går jättekort. Nu måste han, precis som han gör där, försöka hitta in i slipstreamen igen och inte bli stressad. Gör ett bra jobb, han tripplar upp. Ja, men missar landningen, men det gör ingenting. Det här han ska kunna göra, det här Vön är bra på. Det här han ska kunna gå förbi och det här han gör det och visar vad han kan. Kolla där! Ja, men han dämpar ju den där sprätthoppen på slutet som ingen annan. Har så sanslöst bra teknik när det kommer till den där sprättiga och det är ju avgörande. Och det är det facet jag vill se. Ja. Det facet, det sammanbitna ansiktet på Vön, han är koncentrerad. Och han blir inte stressad fast han gör några missar. Mm. Kommer inte riktigt in i slipstreamen som han behöver göra längre ner där. Nej, han kom lite fel i början av den rakan, kom i kapp lite för tidigt. Och sen tyvärr dämpar ju ner det stora hoppet alldeles för mycket. Och landar ju kort, men var ju det när han dämpar det där sluthoppet så grymt bra. Ja, och det där är ju givetvis, stärker ju dagens final att man känner att man kanske ligger sist, inte stämmer, men att man har då känslan för att veta. Absolut. Att ah, men okej, jag behöver inte stressa upp mig, för jag har möjlighet längre fram. Ja, och det, jag pratade lite grann med Vön efter, ja, i morse och han körde grymt bra första två heaten igår. Sen blev han, fick han den där stressade åkningen och började öppna upp sig och jobba med överkropp och grejer. Och det blir, han sa det själv också, det var lite för mycket, man ville för mycket och blev stressad. Så nej, det är bara att bita ihop och liksom ta det där hela vägen in till mållinjen. Lugn, fin åkning. Ja, riktigt härligt. David Moberg och Viktor Örling Norberg vidare. Underbart. Ser vi det? Vön och Bischofberger. Se om Bischofberger också som har haft en riktigt tung start på säsongen. Var ju outstanding i fjol. Se om han hittar någonting här nu då. Ja. Han har inte varit bättre än 12. Nästa åttondelsfinal. Nummer 7 alltså. Sandro Siebenhofer, Österrike. Peter Stähli, Schweiz. Daniel Traxler, Österrike. Och Christoph Warstötter från Österrike. Oj, han missar där. Försöker se på ett sånt där hopp som Vön gjorde där uppe, men misstajmar helt där Österrike. Stähli i ledningen för Traxler. Kampen där om tredje, fjärde. Det är väl Warstötter då som glider in och Siebenhofer då längst bak. Warstötter som låg fyra ett par gånger igår, långt efter på det långa upploppet, men lyckades med riktigt bra teknik ta sig upp. Ja, han var bra. Satte ju hoppen bra där, precis utgången på det allra plattaste partiet och hade väldigt bra taktik med slipstreamen där som gjorde att han fick brutal fart. Ska vi se om han fixar det idag också då? Warstötter i blått, håll koll på honom. Oj, vad långt hopp på Warstötter. Tripplar upp, sätter den bra. Missar sen. Ja. Stähli i ledningen. Oj, Warstötter! Där har vi, det är Traxler och det är Stähli som krokar ihop och sen... Det där... Det såg inte skönt ut. Nej, benen utåt varsitt håll och en vridning. Hur? Det är ju så lätt att det blir problem i knäleden. Ja, det när det blir de där vridningarna. Ut. Och sen när han dessutom slår ner i backen så är det ju ett motlut in där då mot det här sprättiga hoppet. Ja, ni ser run under review. Domarna vill ta sig en titt. Mm.
rätt så att det inte var några oschystheter. Han inte riktigt uppfattade. Det var lite kroppskontakt där det innan. Mersteli. Han gick på skidorna. Ja. Om det var Varstötter, va? Och Steli. Ja, de missade ju lite grann i rullarna innan och det fladdrade och for lite fram och tillbaks där, så jag antar att de bara krokade i varandras skidor på något sätt. Får vi se här då vad det är. Håll koll där på... Ja, men han byter ju spår helt och hållet. Det där var ju... Inget bra gjort. Jag menar, Steli, han är ju helt chanslös i det där läget. Ja. Ja, det där kan nog bli någonting av det där juryn tittar på. Medan vi väntar på resultatet här kan vi gå ner till Peter Jonsson som har Erik Iljans hos sig, förbundskaptenen. Vad säger du om den här starten på dagen? Ja, det är en bra start. Det känns stabilt. Det är en helt annan förutsättning idag än igår. Mindre vind och lite snabbare bana. Vi var ju några som han blev oroliga där kring Viktor Öhling Norberg. Vad kände du? Ja, han landade lite kort på stora hoppet, men han träffade allting annat riktigt bra, så att det var bra fart där. Vad sa de själva då efteråt? Ja, de var nöjda och ser fram emot nästa hit. Nu möts de ju i nästa hit, så att får se hur det går. Ja, förbundskaptenen Erik Iljans. Här ser ni Varstötter kommer in där och får ju riktig vridning. Ja, han byter ju spår. Kolla här, han svänger ju här och bara rätt in framför Steli. Så där, jag tycker ju att det där bör vara ett åtminstone varning, men kanske ett gult kort direkt. Och den där vridningen i knäleden såg inget bra. Där ser ni Steli. Mm. Som har riktigt ont. Och det där, nej, det är sånt där man inte vill se. Nej, det var en riktigt oskön burpare där. Krascher är ju en del av den här sporten och det är ju... Ja, han menar på att det var inte meningen. Försöker han väl att säga varstöter där. Nej, det är klart det inte var med meningen så. Men å andra sidan, han byter ju spåret så att... Ja, det, precis. Det är klart inte meningen. Nej. Sen kan man ju vara mer eller mindre smart eller vad man ska säga i sina val under ett race. Han ligger någon eller ett par decimeter framför Steli i det där läget. Så det är inte helt säkert att han ser exakt var Steli är heller i det där läget. Och så... Vi sätter Steli på läkarhjälp. Snackar ihop sig, ser vad det är som händer. Han står upp i alla fall. Det är ju alltid... Bra att de står upp, ja, men sen är det ju som sagt... Man vet inte, är det något knä eller något så brukar man... Ja. Oftast det kommer ju inte smärtan bara direkt, det kommer ju ofta en liten stund senare. Ja, Varstötter står och funderar. Sen får vi höra att det går bra för... De svenska åkarna inom andra skidsporter också. Ebba Andersson, tvåa i ATP. Ah, titta där. Vi lyssnar på henne också i väntan. Då ser vi Varstötter får rött kort. Oj. Vi tar det efter Ebba Anderssons intervju. Vi lyssnar på den först. Jo, men att jag tyckte att det var ganska bra. Det var utmanande förhållanden där ute. Ja, men med den nysnö som kom här på morgonkvisten och så. Men det gäller verkligen att försöka åka skidor loppet igenom. Du är snabbare än Therese Johaug från 6,1 till 7,5. Vilka delar av loppet är du extra nöjd med? Det jag är nöjd med är att jag tyckte att jag gjorde bra avvägning sen när jag skulle gå i spåret och hoppa ur och springa på sidan, just i och med att det är den här lite rullande snön då. Det tar jag med mig och känner mig nöjd med framförallt det då. Vi kommer direkt in i åttondelsfinal nummer 8 då efter Ebba Andersson. Där har vi Johannes Ojeski i blått, Jonathan Midol, Brandt Crossan och François Plass. Och det är just fransmannen Plass som tar sig upp till första plats. Ja, Plass åkte ju väldigt bra skidor igår. Hela franska laget har ju sett vassa ut de här dagarna i grym och träning och kval och race igår. Sen är Jonathan Midol, Bastiens Midols yngre bror.
äldre bror. Är det? Och brorsan har ju redan tagit sig vidare. Så då får vi se om Jonathan Liddell också kan göra det tillsammans med Plast. Men bakom där så har vi ju Brent Crossan, amerikaner, och Johannes Aujeski, Österrike. Och Crossan missar stort i det där hoppet. Det landar alldeles för kort och man ser direkt vilken fartskillnad det gör. Aujeski kommer närmare. Crossan kommer tillbaka lite grann ändå. Han gör det. Trots allt. Ja, vilken fart på slutet. Det borde... han så missar, men kan han göra det? Han kommer inte kunna göra det, utan det blir François Plass och Jonathan Midol som tar sig vidare. Det var synd, för att vi åkte upp till liften med Brent Crossan tidigare, och det var ju, han har ju, USA har ju inget liksom skikrossförbund, så att han får ju finansiera sina grejer själv. Det är ju det det handlar om, och han har hyrt in sig i det österrikiska landslaget som får hjälp med videoanalys och med servicemän och träning och sådär. Så betalar han dem för att vara där. Men det roliga var att hur han finansierar grejerna, Lasse, det var han berättade att han är från Steamboat Springs i Colorado. Ja. Och då brukar han få ha på den lokala puben, en sån här raffle night, där man då köper entrébiljett med lite käk och dricka för typ $20. Och sen går han runt själv där inne och säljer drinkbiljetter. Ja. Och intäkterna från den liksom raffle night på puben, det är hans... hans ekonomi för säsongen. Ja. Det är där han får in pengarna. Och kolla! Oj, oj, oj! Vad säger vi om den då? Det där är ju inte ofta man ser. Nej, den var... den var skön. Ja. Ja. Där ser ni Brent Crossan då till vänster. Riktigt skön lirare som... som finansierar sin karriär, sin skidåkning genom pubkvällar. Där ser ni, David Moberg och Viktor Örling Norberg får idag tyvärr gå mot varann i kvartsfinalen med Bischofsberger och Kapacher. Och det är alldeles strax så är det dags för damernas Super G i Cortina. Den ser ni i Play och i appen och på Play. Damernas Super-G från Cortina i Italien i appen och Play. Här ser ni Stedjan, är det det? Det är nog Nipfjället. Nipfjället är det där, ja, precis. I ett härligt inbäddat fjälllandskap med underbart väder idag, helt enkelt. Det är fantastiskt vackert. Den totala världskuppen ser ni där. Sandra missade ju igår. Nu har Fanny Smith tagit över ledningen, och alldeles bakom Sandra Marielle Thompson. Så det är de tre som det handlar om. Och sen Heidi Sascher som är tillbaka och riktigt, riktigt vass. Vann ju igår. Ja, och det är jättebra på träningsåket i morse här. Ja, ni ser nummer 18 där också, Alexandra Edebo. Tyvärr är det risk för att hennes säsong är över. Åkte på en bone bruise, en dämpskada, kompressionsskada i innerkänn. Och har fått en liten spricka i benet också, som missar VM, och säsongen ser lite lurig ut. Och det är ju jättesynd, hon har ju varit i så bra form. Ja, hon har ju det. Hon inledde ju de första två tävlingarna suveränt bra. Ja, vi hann inte riktigt prata klart om det där röda kortet som blev utdelat då till Warstötter. Jag kan dra lite snabbt bara att det var alltså han medvetet kickade undan skidorna, bedömer de som, och det så ledde till en krasch, och då är det direkt ett rött kort. Och när han får ett rött kort, då hamnar han sist i resultatlistan. Får alltså inga poäng med sig överhuvudtaget från den här tävlingen. Plus att han är avstängd från nästa race också. Och där såg vi Alice Baron ha ett gult kort. Vi kan ta det senare, vad det innebär att hon har ett gult kort med sig. För nu har vi Sixteen Cousin, Schweiz. Fanny Smith från Schweiz. Alice Baron och India Charrett. Och det är ju Fanny Smith upp i ledningen direkt. Hon är ju ruggigt bra form hon också. Ja. Du kan ta det där att Alice Baron har ett gult kort med sig. Ja, men precis. De har fått ett kort under gårdagen, och det innebär att hon har det där med sig idag. Skulle hon få ytterligare ett gult kort idag, ja, det leder direkt till ett rött kort. Och därmed inga poäng från dagen och avstängd för nästa race. Ja, så är det. Hårdare regler, och det är väl för säkerheten, Lasse, ja, men man har infört det här. Det är ju det. Man har ju gått in lite hårdare i år med, det är lite nya regler kring det här med korten, plus att man bedömer det lite hårdare. Man tillåter inte lika mycket som det har gjorts förut.
Fanny Smith före Baron. Nu är det Baron som pumpar sig förbi Fanny Smith. Ja, men titt, lågt flyg på Fanny. Kanske landar lite kort. Nu är det tre stycken. Det är India Sherritt där också. Nu upp Sherritt upp på andra plats. Ska Fanny Smith kunna komma tillbaka? Baron i ledningen. Fanny Smith tillbaka. Nära varandra. Precis. Ja, och det är Fanny Smith som är lite tuffare att ta den. Mm. Alice Baron och Fanny Smith vidare. Och just när vi snackade med röda och gula korten, jag tror att Varstötte stannade till hos Peter Jonsson. Hör vad han sa efter att han fick det där röda kortet. Yes, Christoph Varstötte disqualified after an incident in the race. How did you feel about the situation? It was really difficult because on this long straight, like here it is, in the finish area, I was for sure trying to catch the draft immediately. So I was taking the position behind Daniel. I felt in this second that I have a little bit more speed. So I have to get out of the draft. And I didn't feel or heard or knew that the Swiss guy was in the right position for me. And I was a big accident that I took his ski out and that he fell. But I'm not really know what to say about it because I didn't do it